Det här är läget, Expressens nyhetspodd. Mindre än en månad återstår innan det är dags för USA att gå till valurnorna och välja sin nya eller nygamla president. Blir det vicepresidenten Kamala Harris som får flytta in i andra änden av Vita huset, eller blir det ex-presidenten Donald Trump som får tillbaka sitt gamla boende och arbetsplats? Idag kikar vi på opinionsläget och går igenom de senaste snackisarna i amerikansk politik. Jag heter Joakim Rydström. Med mig på länk nu har jag utrikeskommentator Mats Larsson, Expressens utsända på plats i Washington. Hej Mats. Hejsan, god morgon från Washington. Ja, det är tidigt hos dig. 6 timmar tidsskillnad. Ja, du ser. Fortfarande igen. Hur är Washington då? Varmt och gott, och jag har inte varit här på ett tag, och förbaskat dyrt måste jag säga. Jag vet om det, och nu känner jag att det är verkligheten. Det är inte skoj, alls. Nej, du känner av den svaga svenska kronan helt plötsligt. Ja, det är, och de höjda amerikanska priserna som de amerikanska väljarna är missnöjda med, om jag förstår. Just det. Men jag tänkte att du skulle beta av en rad olika frågor idag för att liksom ta pulsen på USA-valet så här en månad innan det är dags för amerikanerna att rösta. Och vi kan väl börja med opinionsläget. Är det någon av kandidaterna som har dragit ifrån den andra nu? Det har kommit en drösmätningar de senaste dagarna, och Kamala Harris har en liten ledning nationellt. Den senaste stora från New York Times så fick hon 49% tror jag, mot Donald Trumps 46. De låg sida vid sida senast de mätte detta i september. Och flera andra mätningar ger också Kamala Harris en ledning på runt 2-3 procentenheter. Men det är alltså nationella mätningar. Går vi mer på djupet och tittar i vågmästardelstaterna där valet kommer att avgöras, så är det betydligt jämnare. Trump leder i regel i sydväst i Arizona, Nevada. Han leder i regel i Georgia. Kamala Harris liten ledning i Rostbältet i de tre i norr, Pennsylvania, Michigan och Wisconsin, som hon behöver vinna. Mm. Men visst borde väl Kamala Harris ha dragit ifrån vid det här laget om hon skulle ha liksom en mer rejäl chans att kamma hem det här? I alla fall om man vill känna sig trygg. De senaste valen vi har haft 2020 och 2016 så Hillary Clinton vann ju över Donald Trump vad gäller hur många röster hon fick, men det räckte inte. Trump vann ändå valet. Joe Biden fick än fler rösters övervikt i valet, men det blev ju ändå en rätt knapp seger. Så att valsystemet som det är nu gynnar lite grann den republikanska kandidaten med elektorssystemet. Så att vill hon känna sig trygg, så ja, då behöver hon en större ledning än vad hon har nu. Mm. Men vi lär väl inte få något valresultat på valnatten som det ser ut, med andra ord, som det är så jämnt? Ja, det finns onekligen viss sannolikhet för det. Alltså, jag tror det är, tittar man, det är typ 25%, 30% av fallen så blir det Pennsylvania som kommer att avgöra valet. Och blir det så kan det dröja igen. Det är mycket poströster, kommer bli det även i år i Pennsylvania, och det var ju det som drog ut på tiden förra gången. Samtidigt kan vi få en annan konstellation. Pennsylvania kanske inte betyder något i slutändan, och då kan vi ju trots allt faktiskt ha ett valresultat redan på valnatten. Men ja, risken finns att det dröjer som förra gången. 2020 så dröjde det ju faktiskt ända till lördagen innan vi fick valresultatet. Det amerikanska presidentvalet äger ju alltid rum på en tisdag. Mm. Men sen vi sågs senast så har ju vicepresidentkandidaterna J.D. Vance och Tim Walz gått upp mot varandra i direktsänd debatt. Vem tycker du vann där? Jag tycker nog att J.D. Vance tog hem det, och tittar man i mätningar som gjordes så de flesta gav honom en knapp seger. Tim Walz gav ett rätt nervöst intryck, och kampanjen var lite orolig att han inte har klarat sig så bra i när de tränade debatterna. Han har ingen större debattvana, och det syntes lite grann. Samtidigt fick han in i slutet på debatten när han ställde en rak fråga till J.D. Vance om Biden vann valet 2020, så slingrade sig Vance ur detta och gav inget riktigt svar, och det blev det även en del uppmärksamhet efteråt. Mm. Men var det förvånande att Tim Walz klarade sig så relativt skakigt? Vad sa du, om man var förvånad över det? Ja, jag tänker att Tim Walz är ändå så, han ser ju så säker ut, och liksom han har varit en... Jag menar, han som myntade uttrycket att motståndarsidan är weird. Ja, det är så att, jag menar, att en debatt handlar ibland om vilka förväntningar man har. Och det är J.D. Vance som har haft
de stora problemen, de negativa rubrikerna har sett sådana rabiat attack under. Sen dyker han upp i tv-studion i ett rätt civiliserat intryck. Det var överhuvudtaget en väldigt civiliserad debatt, ska jag säga. Bägge kandidaterna så ofta, men jag håller med här och du har en poäng där. Så det var lite grann som ja, tv-debatter brukade vara inför amerikanska presidentval tidigare. Så det var rätt trevligt att se. Så J.D. Vance överträffade förväntningar på det viset. Och lite grann vice versa vad gäller Tim Wall, som då är den här amerikanska pappan, the coach, som gör sig bra när han tal. Men som heller inte, som sagt, det märktes att han inte har någon större debattvana. Det sa han själv också inför debatten. Och han blir heller inte intervjuad så ofta, lite grann som Kamala Harris. Och bägge skulle nog haft nytta av att ha blivit intervjuad lite fler gånger innan de ställs upp i debatten. Nu kommer man väl kanske inte förlora ett val på grund av sin vicepresidentkandidat, men är det någon av Harris eller Trump som kanske ångrar sitt val så här en stund in i valrörelsen av vicepresidenten? Nej, Trump ångrar nog inget. Alltså, det var rätt mycket negativa rubriker kring J.D. Vance i början, och när Trump utsåg honom så var det ett läge då Biden fortfarande motståndare, och mätningarna visade att Trump kommer att vinna en stor seger. Och det märktes också lite grann i valet. Han kunde ha valt en annan vicepresident lite grann för att bredda sitt eget underlag, att lite mer sträcka ut handen till mittenväljarna. Och det är möjligt att han får ångra det. Det får vi se när vi har valresultatet. Lite grann samma sak med Kamala Harris. Hennes val av Tim Walz, det gjorde den progressiva flygen, vänsterflygen av partiet. De blev glada över detta val, för han har styrt Minnesota väldigt progressivt som guvernör. Men skulle hon förlora nu exempelvis Pennsylvania och Pennsylvania avgör valet, ja, då kommer hon att ångra att hon inte istället valde Pennsylvanias guvernör Josh Shapiro till sin vicepresident. Han var också en av namnen som väldigt nämndes inför hennes val. Jag tänkte vi skulle ge oss på Donald Trump lite grann också, för jag har sett, som sagt, vi kommer ju hoppa lite fram och tillbaka med olika saker idag, men jag har sett fler nyheter som säger att Donald Trump framstår liksom som virrigare än tidigare, att han talar osammanhängande och tappar röda tråden i sina tal och sådär. Och visst, den röda tråden har han ju tappat tidigare också, men hur står det till med Trump just nu? Hur är hans kognitiva förmåga som börjar ifrågasättas i större utsträckning? Ja, den är sämre än vad den var för 8 år sedan, och han är ju bra mycket. Han är 78 år. Skulle han bli vald så blir han den äldste presidenten som har blivit vald. Han är några månader äldre än Joe Biden. Och ja, det syns. Han blandar ihop var han är. Han blandar ihop namn. I ett tal nyligen så hänvisade han exempelvis till publiken på tv-debatten som ju jublade och hade varit på hans sida. Och det var bara någon vecka efter debatten, och det fanns ju ingen tv-publik på debatten. Det var bara han och Kamala Harris. Han har alltid hållit långa och rätt ramblande tal. Men jämför vi med valet 2016 så han talade i snitt 45-46 minuter. Nu talar han i nästan 90 minuter på varje tal, och det blir rätt mycket. Det är svårt att hänga med vad han säger, och även om man har hört honom, man måste höra honom många gånger ibland för att kunna avkoda honom. Samtidigt ger han ju fysiskt ett betydligt yngre intryck än vad Joe Biden gjorde. Och jag menar, skottlossningen i Butler och den klassiska bilden, den finns ju på ett otal T-tröjor runt om i USA med orden fight, fight, fight. Och hans motståndare då, Kamala Harris, till slut har varit med lite i olika intervjuer och tv-framträdanden. Hon var med i The View, sen så gästade hon Howard Sterns radioshow, och sen så var hon hos Stephen Colbert igår. Hur klarar hon sig? Lärde vi oss något mer om henne, eller vilken politik hon ens vill driva som president? Jag säger så till att börja med. Alltså hon har haft en väldigt mediablitz den här veckan. Och allt från The View till Stephen Colbert, de är ju väldigt ställda till Kamala Harris. Det är hennes. De är på hennes lag, och det märks lite grann i frågorna också. Men hon fick bland annat frågan både i The View och hos Colbert på vilket sätt hon skiljer sig från Joe Biden. Och så hade hon problem att komma på något egentligen så där lite snabbt, men sen till slut kommer man ändå på att ja, om hon blir vald så kommer hon i alla fall att ha en republikansk medlem i sin regering. Hon kom också med ett nytt policyförslag i The View om att utöka Medicare, som är sjukförsäkringssystemet för de äldre, att
omfatta vård i hemmet. Så lite nyheter där. Alltså var det mest nyheter av det personliga planet. Hon blev också intervjuad på CBS 60 Minutes som är ju den stora prestigeprogrammet. Och de har traditionellt intervjuat bägge kandidaterna inför valet. Men i år så tackade Donald Trump nej. Han ställde upp. Förra gången 2020 då lämnade han faktiskt studion i protest. Så den gången blev det bara Kamala Harris. Hon pressades där bland annat på det ekonomiska programmet. Hon inför ett barnskatteavdrag, hon ger stöd för de som köper nya bostäder. Och intervjuaren undrade, men hur ska det här gå till? Och hon hänvisar till att man ska höja skatterna. Men som han påpekar, i den verkliga världen så är det mycket möjligt att republikanerna kommer att behålla kontrollen. Och då får du inte igenom detta. Och där hade hon inte svårare att när hon pressas hårdare så märks det lite grann. Hennes fortfarande lite ovana att låta sig tv-intervjuas i mer kritiska situationer med kritiska frågor. Mm. Om man blickar bortom presidentvalet, så hur ser det ut för republikanerna och demokraterna i opinionsläget för platserna i representanthuset och senaten? Representanthuset, där är det ju väldigt jämnt som det är nu, och det är även jämnt i mätningarna. Viss fördel ges det till att republikanerna behåller kontrollen. Då det är mer problematiskt för demokraterna i senaten. De idag, det är 100 platser, demokraterna har 51 platser, republikanerna 49. Det är demokraterna som försvarar många av sina senatsposter. Det är bara en tredjedel som går upp i val. Och det är i dels som gynnar republikanerna delvis. Bland annat de mest spännande tagarna på exempelvis Montana och Ohio, som bägge är delstater som normalt röstar på republikanerna. Det är också senatsval i många av de här vågmästardelstaterna som Pennsylvania, Michigan, Arizona. Så att republikanerna anses ha en god chans faktiskt att ta kontrollen över senaten. Och skulle Kamala Harris vinna, då är det republikanerna som kanske skulle bägge kamrarna i kongressen. Och då får hon ju väldigt svårt att få någonting genomfört, och då är det CBS Whittaker pressade henne på i intervjun. Och tvärtom, Trump får det väldigt lätt då om man har alltså båda kamrarna på republikanernas sida då. Ja, och det är trots att det ska vi gå om. Det är det normala nu. När det väljs en ny president för första gången, så i regel så har de bägge kamrarna på sin sida. Men det här valet är ju inte som något annat. Jag menar, Donald Trump, ja, han är inte president nu, men han har varit president. Kamala Harris, ja, hon ställer upp för första gången, men hon är ju vicepresident, och demokraterna har kontrollen av Vita huset idag. Så att det kan faktiskt bli så, då är det första gången på länge som vi får en president från det ena partiet och kongressen kontrolleras av det andra. Det bådar inte gott för USA om man vill att någonting ska hända och någonting ska bli genomfört. Mm. Jag tänkte på en grej. Jag känner lite att det liksom inte ska säga, händer så mycket i det här valet. Alltså, Trump återupprepar sina vanliga talepunkter, grejer han pratade om egentligen redan 2016 i vissa fall. Och Harris fortsätter att vara tämligen anonym, trots att hon har gjort alla de här tv- och radioframträdena. Alltså, speglar det där opinionsläget, tror du? Alltså, är det så här jämnt just för att ingen av kandidaterna egentligen kampanjar på någon större förändring? Ja, sen är vi väl delvis lite chockskadade av det som hände under sommaren, för då var det onekligen väldigt mycket dramatiska saker som Biden som hoppade av, Kamala Harris som kommer in. Men vi har ju inte, alltså en sak som skiljer detta är ju att vi normalt har vi haft 3 stycken tv-debatter att se fram emot under valspurten, och de har i regel hållits i slutet av september, som har 2 kommit i oktober. Och inget tyder på att det blir någon till valdebatt. De tunga punkterna finns inte med. Vicepresidentdebatten är antagligen den sista debatten vi kommer att få se. Så att nu, det som heter nu, det är egentligen att de kampanjar, de reser runt. Finns en viss kritik mot att Kamala Harris har ett lite för lätt schema. Hon borde vara ute och kampanja mer, menar de. Samtidigt säger hon vicepresident och det händer saker. Vi har exempelvis orkanen Milton som är på väg mot Florida. Det finns en stor oro vad den ska ställa till med och om det på något sätt kan påverka valet.
valet. Man väntar alltid på det som kallas för the October surprise, en oktoberöverraskning, en stor nyhet så här på valspurten. Det kom en slags liten överraskning igår, men när kom utdrag från Bob Woodward, den kände journalisten på Washington Post, som har skrivit många, många böcker, amerikanska presidentval, och var den som var med och avslöjade Watergate. Och rubrikerna där handlar bland annat om att det påstås att Trump ska ha ringt till Putin flera gånger efter att han flyttade ut från Vita huset, och att han under som president hjälpte Putin att skicka över testmaterial för covid som inte alls fanns i Ryssland. Så vi får se om det på något sätt påverkar, om det kommer ha någon större inverkan. Men det har hänt så mycket i den här valkampanjen så att många har nog känslan av att det kommer att dyka upp nya saker innan detta över. Men ja, nej, du har rätt. Jag menar, Kamala Harris, hon har presenterat en del policyförslag. Donald Trump, vi känner honom väldigt väl, och han går i och för sig till val på rätt radikala saker som att höja skyddstullarna kraftigt, inte minst gentemot Kina. Kommer på stor påverkan. Han talar om också om massdeportering av illegala invandrare, minst 1 miljon. Även det skulle ju få väldigt stora konsekvenser. På tal om Bob Woodward så måste jag tipsa om att ni får ta och titta på Alla presidentens män, superfilm som handlar om Watergate. Fick jag in det också? Tog om den precis. Du gjorde det? Tog om den precis innan. Uppvärmningen för detta. Ja, men det är bra. Jag ska titta på den också. Men vad händer nu då? Vilken typ av valrörelse tror du vi kommer att se de sista veckorna inför valet? Jag tror inte vi kommer att se någon större förändring mot det vi har nu. De är ute, de talar. Vi får se om Kamala Harris, hon har inte hållit en presskonferens. Jag tvivlar på att de kommer att hålla någon. Det blir möjligen någon mer intervju någonstans. Trump låter sig rätt ofta intervjuas. Han väljer dock i regel media som är väldigt inställd till honom, inte minst Fox News. Och som vi började sändningen med, jag menar, mätningarna, det händer inte så mycket där. Kamala Harris har en försiktig ledning, samtidigt så går in och tittar på olika väljargrupper så ligger de sämre till än vad Joe Biden gjorde när det gäller exempelvis yngre väljare, afroamerikanska väljare, manliga väljare. Så att de behöver bättra på de siffrorna. Jag såg en rubrik precis när jag satte med sändning i den politiska sändningen The Hill om att paniken börjar sprida demokraterna, att Harris ligger lite för tufft till. Det är alldeles för igen. Ja, om inte annat så får man väl hålla koll på Saturday Night Live här nu då, när de håller på och skämtar om presidentvalet, kan jag också tipsa om. Ta ytterligare ett tv-tips här. När Maya Rudolph spelar Kamala Harris är väldigt kul. Och sen så kom faktiskt Dana Carvey tillbaka och spelar Joe Biden. Det är andra presidenten han spelar. Han gjorde ju George W. Bush. Eller George Bush Senior gjorde han ju på 80-talet. Mycket kul. Men ja, du kommer vara på plats alla veckorna fram till valet nu. Det blir jag. Det blir lite spännande. Ja, precis. Men då får vi återkomma och höras mer så fort som möjligt, helt enkelt. Tack för idag. Tack.